I 60 år har de tigit fler än vi anat. Nederland, Danmark, Danmark, Norge och 500-600 man av Sveden och Schweiz. Det tysta brödraskapet, svenska SS-veteraner, Hitlers elitsoldater. Det egentliga som man tyckte om det var att Europa skulle bli renrasig Europastat. Jag har alltså fått nåden att överleva detta helvete som vi rörde oss med. Nu vittnar de om en bit svensk historia som sopats under mattan. Dokumentär i tre delar. Svenskarna som stred för Hitler. Måndag klockan 9. Ett bekant landskap, men ändå långt hemifrån. Ett land med 100 000 vilda vargar som kräver 60 ton kött om dagen. Och ett land där det är en lyx för människor att tala sanning. Vi har hittat ett vattenhål. Det har varit torka i 3 veckor. Geo på jakt i Kazakstan. 13 dagen klockan 9.
Ibland krävs det att man tar ett djupt andetag för att öka tempot. Nya Vicks Cool Breeze har ett flytande inre med eteriska oljor och mentol som ger en frisk känsla, inte bara i halsen utan även i näsan, så att du kan ta djupa, stärkande andetag. Nya Vicks Cool Breeze. Ta ett djupt andetag. Beställ fritidsresor sommarkatalog 2000. Bokar du resan via internet får du 100 kronor rabatt. Är du stamkund på ICA? Då ska du också ICA-bonus.